Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag så ska vi spela lite Minecraft. Och så tänkte vi skulle göra shorten lite av, vad heter det, Andreas, ja. Vi har tagit ner ett modpack som heter Immersive Portals, heter det. Det är ganska intressant. Har att göra med portaler förstås då. Ja, vill du Jakob ta och provbygga en portal så? Ja, ska jag bara bygga en kanske någon? Ja, bara för att visa hur det ser ut. Ja. Vänta. Funkar inte nå? Jo, det funkar nog. Så det som vi ska göra i den här videon då, så är att i princip låtsas som att vi ska bara spela helt vanlig vanilla Minecraft. Men egentligen så ska vi ta och testa ifall Fossi märker någonting. Ja, no. Så so, let's do it! Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är en ny video. Lite Adelais syn kanske jag på oss. Lite, kanske vi ser lite Adelais ut idag för vi spelar lite Minecraft, lite old school. Yes. Och vi ska väl, ni ska väl få följa med lite och se vad vi kanske hittar på. Några äventyr, kanske vi bygger något häftigt eller någonting, man vet inte. Så jag kan allting kanske i Minecraft här. Everything can happen in Minecraft world. Ja, så jag menar lite old school för att jag menar, och ni som står till, ni kryper runt som en av myror. Ja, men alltså jag kan säga att det kan ju också att vara att hej gud, jag får typ bring back the memories lite med old school Minecraft jag spelar på jättelänge. Så jag ska typ lite spela lite så. Jakob, du ser ut som när vikingen nästan då du håller det här i benet. Ja. Jag får som lite attention. Ja, så jag tänkte säga bara att kanske gamla goda tiden är som för med Minecraft eller så kanske allting ändras, man vet ju aldrig. Naja, men då var ju inte med då vi startade den här världen, så gör ett lille starthus som vi har lagat och, ja, och det här. För det är provisoriskt bara. Ja, vi skulle kunna lägga egentligen ett gemensamt hus någonstans där vi skulle som lägga som själva starthuset. Men det här ifall du börjar laga här i huset så ska jag ta och fixa till lite saker på ett hus som jag och Jakob hade lagat här tidigare så. Så jag är mitt och Jakobs fina lilla hus. Mm. Vad tycker du? Då låter det riktigt övertyga. Inte riktigt världens snyggast hus, så det är på utsidan, men ser mycket bättre ut på insidan än på utsidan åtminstone. Ja, helt härligt. Jakob, jag ska ta TPD hit och visa någonting. Ah. Ja, just ja. Vänta lite. Ska thank you.
Så det är en, alltså typ en början har man i alla fall. Jag ska vara sent med sten, jag har typ slut på sten. Innan jag nåt ändå kistorna vid huset så kan det hända att det finns något. Att det är kistor då? Ja just det, allting blev ju flyttat till, ja, till det annat ställe. Går det bra, Fosse? Nej, det. Okej. Okay. Så där är nödutgången. Eller va? Ja, kom. Jag fattar ingenting. Att jag fattar ingenting? Vad är det som är konstigt? Att det var nödutgången som han skulle gå med. Det var typ till samma hus. Men jag fattar ingenting. Fattar du inte någonting? Nej. Fattar du ingenting? Fattar du ingenting? Nej, jag inte. Förstår du inte då? Jakob, säg inte när det står mig här. Ska du falla märka det ena flägan? Jag fattar ingenting. Ja, Jana. Vad har vi gjort då? Vet du vad vi har gjort då? Nej, faktiskt jag kan inte det. Ska vi få visa det andra huset? Vad tycker du om storleken på? Det är inte så mycket stort. Vad det spelar vi inte? Eller va? Nej, det är inte spegelvänt. Nej, det är det inte. Men... Andreas, kom ut och skoda på huset. Skoda storleken på huset. Hur stor det är. Gå runt och skoda hur stor det är. Ja, att det är som att det är högre upp i tak fast det liknar jättelågt lågt tak. Som ja, Jakob, får jag låna din pickaxe? Ja. Jaha. Det här är juttorna som man kan som... Jag vet vad ni har gjort med, för jag är som jättelänge. Okej, okay, vi ska säga att det är du, Fosse. Ja, vänta. Basically, vi har... Det är ett mod som vi har nu, som vi spelar med nu, som heter Immersive Portals. Och jag la in här på din dator utan att du märkte det. Det är då jag migrerar kontoret. Okej, skada gär. Så jag har då en flint och så du får ta och starta den helt enkelt. Tack för oss och så syns vi i en ny video.